Byggexperter som använder FLIRs värmekameror vet att detta är det ultimata verktyget för att hitta dolda fel som avslöjar sig genom avvikande temperaturmönster. Kamerorna har utvecklats mycket de senaste åren. De är kompakta, lättanvända, ger skarpare bilder och är mer prisvärda än någonsin. Nu har FLIR skapat ytterligare en imponerande produkt, nya FLIR C2. En kraftfull, slimmad värmekamera som passar i stort sett alla, oavsett budget. Med denna till hands är det enkelt att upptäcka potentiella problem innan de blir för stora. Använd C2 för att upptäcka värmeförluster och vad som behöver åtgärdas för att förbättra energieffektiviteten. Hitta svaga punkter i takmembranet. Hitta rör i väggar utan ingrepp. Hitta tecken på fukt och övervaka torkning efter reparation. Kontrollera och balansera temperaturen i värmesystem. Felsöka elsystem och elskåp. C2 innehåller en värmekamera samt en visuell kamera med brett synfält, vilket gör det enkelt för användaren att snabbt inhämta viktig information. Med pekskärm, vilket gör det enkelt att hantera kamerans funktioner. MSX-förbättring lägger till tydliga detaljer i realtid. En kraftig inbyggd LED-lampa. Enkel överföring av radiometriska JPEG-bilder förenklar analys och rapportering. Ett kraftfullt verktyg som får plats i fickan och som alltid är redo att användas med funktioner som kan hjälpa dig att utöka din verksamhet. Nya C2 från FLIR.